Så där ja, välkomna allihopa till, välkommen Uffe, Thomas, vi har Öystein Rönne på väg in också. Han har lite sladderiproblem med saker och ting, han löser säkert det. Och vi hoppas även att vi får in, där kommer Öystein igen, ska vi se, där är han. Tjena Öystein, nu är det bättre bild på det. Ja, jag fick till det här till slut. Vi hoppas att Peter Ronelöv kommer in, annars står jag lite handfallen med fakta. Peter Ronelöv är ordförande för Sveriges fiskares producentorganisation. Och han har varit med på de här riksdagsdebatterna, eller seminarierna ska vi säga, som Elsa Widing har arrangerat angående energi, vindkraft, allt vad kraft och allt sånt där heter. Och jag fick en fråga här ifrån Stig Lennart Sandberg innan vi ens kom live. Om man använder aluminium i offeranoderna på de här anläggningarna. Och jag vet inte svaret på det. Är det någon av övriga här i rummet som vet vad de använder? För offeranoder måste man ha. Om man stoppar ner metall i vatten, i saltvatten framförallt. Ja, men det har man exempelvis på drev på båtar, på fritidsbåtar också. Det har jag säkert ju också på din inombordare med din ditt S-drive eller vad du har för någonting. Jag har en stycken offeranod och den är gjord i någon blylegering tror jag det är. Exakt. Det är för att man ska förhindra korrosion. Men ja, det är för att inte själva axeln ska rosta och propellen. Ja, exakt. Den biten upp, va? Inte där själva nod. Alltså jag är inte expert på det heller, va? Men frågan är vad man får istället. Axeln klarar sig, men Östersjön dog. Alltså, operationen lyckades, men patienten dog, ungefär så. Det känns lite så, men jag vet inte. Jag är inte expert på det heller. Nej, det får vi. Men jag kan ta lite som... Jag ska försöka titta i chattfältet också här. Ja, där har vi Stefan Pettersson. Han är alltid välkommen. Han var med tydligen igår också på en sändning. Nej, men om vi tar det jag har läst på lite grann om vad det gäller havsbaserad vindkraft, så är det ett jätteprojekt som kallas för Långgrund. Och det är planerat och det är ansökt om och det ligger alltså utanför Södermanlands och Östergötlands kust, berör Trosa kommun, Nyköpings kommun, Oxelösunds kommun, Norrköpings kommun och Söderköpings kommun. Inloppet till Göta kanal ligger Söderköping, om ni inte kände till det. Och där har 4 av 5 kommuner lagt in sitt nej. Och då är det ett jätteföretag som heter Svea Wind Offshore som är inblandade i projekteringen. Och de ägs också av ett av världens största sån här bluffföretag som heter Iberdrola. De är globala och hade sitt ursprung i Spanien. Därav Iberiska halvön. De är vansinniga för de ska överklaga det här. De vill bygga det här. Och det rör sig om alltså 167 stycken. 350 meter höga vindsnurror placerade då från Trosa i norr och ända ner till Göta kanals inlopp i Söderköping. Så det ser ut att inte bli av. Är det någon annan som har hört talas om den parken? Jag vet att om Peter kommer in så vet han om det här som heter Storgrund på västkusten. Liknande projekt. Vad säger du, Thomas? Jag kan bara säga så att folkviljan borde ju styra mer än privata företagsintressen. Om 5 stycken kommuner vägrar och låta sig duperas av ett stort globalistföretag, då tycker jag det ska väga mycket tyngre än intressen från storföretag som bara är ute efter en sak, det är bara att tjäna pengar. Man får ju tänka på en sak också, att det ska kunna vara livsvillkor för dem som bor i de här områdena också. Jag vill kunna trivas när jag är ute i sjöfarten och slippa den här typen av ljud och oljud som det här för med sig. Och slippa framförallt PFAS-avlagringar som kommer av de här vindkraftsnurrorna. Det är så mycket som kan gå fel när det gäller PFAS-en.
den hamnar hos fiskarna och sen äter vi fiskarna i slutändan så alla blir sjuka. De här storföretagen tar inte hänsyn till sånt. De är inte intresserade om vi mår bra eller mår dåligt. De ska bara tjäna pengar. De skiter fullständigt i de här kommunerna. Ja. Tyvärr har du helt rätt. Då får vi in Peter här. Ska vi se. Där. Så är jag. Välkommen Peter, hör du oss? Jag hör er jättebra. Jag hoppas ni hör mig. Vad härligt. Då fick vi in lite Göteborgs dialekt också. Så jag komplicerar på Thomas här uppe som har någon annan dialekt. Och, vi var inne på, vi hade en fråga. Vi börjar med den Peter. Om du känner till det. Vi fick en fråga från en av tittarna här. Det är 400 drygt som är inne och kikar just nu. Om man använder, vad man använder, använder man offeranoder på de här havsbaserade vindkraftverken? Det måste man väl göra på något sätt. Och är det i så fall aluminium? Det gör man om det är stålkonstruktion. Jag är inte säker på att någon av dem som planerar bygga med stålkonstruktion. Men ja, är det offeranoder och stålkonstruktion så är det zink eller aluminium man använder som offeranoder. Ja, och jag känner ju till vad de är till för eftersom jag är båtmänniska. Så att det är för att slippa rost, det vill säga korrosion, på en konstruktion och sen låta offeranoden stryka med. Och det materialet hamnar ju då i vattnet. Och det kan man ju undra om det är så där jättebra. Vi kan låta det vara, men jag ville försöka svara på frågan. Det var en tittare här som heter Stig Lennart. Han är jätteklok, han ställer alltid bra frågor. Uffe Bejerstrand är med oss också. Vad säger du inledningsvis? Ja, namnet är rätt skönt. Offer. Frågan är vem som är offer. Det kan man ju tänka sig. De som dyker i vattnet eller de som simmar i det. Nej, det är så mycket grejer nu så att det är så mycket grejer som händer överallt. Jag satt i bilen igår och tittade, satt mitt i Stockholm där och tittade på alla husen och tittade på människor som rörde sig. Och jag tror ibland att vi har bakat in oss i ett sånt avancerat samhälle. Så det är ingen som riktigt förstår vad den ena handen gör. Du förstår inte den andra alltid. Och då blir det så här, ska man säga, ohållbart. Jag säger återigen som jag brukar säga, 10 motioner om dagen och 40 följdfrågor på 349 som utan någon koll. Det, jag vet inte, vad ska man säga? Ja. Det lät lite ledsamt, men jag har precis vaknat. Ja. Jag vet inte, jag frågar Peter här. Jag vill gärna att alla vi övriga i panelen, antingen så kommer vi med några påståenden eller så frågar vi Peter som har ju engagerat sig. Du var ju med. Han var med Peter Romelöv här på, bland annat, var du med på riksdagsseminariet i september där, den 19. Ja. Vad lärde du det där om man säger så? Det var väl Elsa Widing som höll i det den gången, om jag inte har fel. Och Göran Värmby vet jag var med också, före detta Greenpeace-gubbe som har bytt sida. Ja. Vad jag lärde mig av det var ju liksom att hur... Ja, jag är ju inne lite grann på det här också, liksom vad det för samhälle vi har byggt in oss i. Liksom, här är ett väldigt bra upplägg av en person då som kanske är lite kontroversiell, vad vet jag. Men hon gör ett väldigt, väldigt bra upplägg och försöker bygga en debatt, bygga en diskussion, bygger en plattform. Och liksom... Hur lite riksdagsmän kom det inte dit? Det var liksom ingen som brydde sig och ville lyssna. Även om de förstod att den här plattformen var antagligen väldigt bra. Här är väldigt mycket kloka personer som kommer hit och vill prata om det här. Men man var inte där. Men det var väldigt mycket kul folk. Det var väldigt intressant alltihop ändå. Så att, men... Ja, vad är det för samhälle? Hur försöker vi ta vidare det här landet framåt? Eller hur försöker vi bygga det här landet? Det tycker jag är en fråga som politiken måste snart ställa sig. För att jag tycker det liknar ett kaos mer och mer. Alltså bara den här vindkraften har ju verkligen visat mig vad det här landet är på väg. Alltså saker och ting kan vara hur dumt som helst. Och politiken bara kör på. Mm.
håller med. Vi ska låta Öystein komma in också. Öystein Rönne är med från Bornholm. Men jag hade en grej som jag läste på lite grann. Det är ju frågan om, vi har pratat redan Peter om Långgrund utanför Östergötland och Södermanlands kust där fyra av fem kommuner har sagt nej. Det ska ju då Sveavind överklaga, Sveavind Offshore, som är samarbetar med globalisterna i form av Iberdrola, det globala sånt här företaget som satsar på. Och de, Sveavind Offshore, de sägs ha tecknat ett avtal med H2 Green Steel, där alltså vätgasframställningen av stål. Och det avtalet, då står det så här att Sveavind Offshore ska förse H2 Green Steel med elektricitet. Och då tittar jag lite grann på de som kan det här med elektricitet och den teknik och hur det funkar. Det kommer ju inte att funka. Även om man bygger en sån här park då med 167 vindsnurror som kan leverera 12,5 terawattimmar. Kan. Det sägs inte att de gör det, för det beror ju på om det blåser eller hur det blåser. Och ska de då, alltså den mest elintensiva tanken i världen, det är att framställa vätgasbaserat stål. Det går ju åt halva Finlands terawattförbrukningar har jag läst. Mm. Och det har ju Elsa också tittat på. Elsa Widing talar vi om. Mm. Så jag menar, det här är fantasier för mig. Jag vet inte, vad säger du Öystein Rönne där nere från Bornholm? Ni har ju problem med era vindsnurror också. Ja, jag tycker att Bornholm här, vi har ju en hel del vindsnurror utplacerade på den här ön då kan man säga. Va? Men sen pågår även här dels projekt då för att även vanligt folk ska kunna gå in och investera. Va? Det måste vara världens sämsta investering. I en av de här småparkerna utanför Bornholm så ska då generera ström. Men Bornholm är ju också mellanlastningsplats kan man säga. Man har byggt ut hamnen i Rönne ganska ordentligt för att kunna då. Man skickar alltså hit och ställer upp då både växellådorna, tornen och själva propellerbladen innan man då skyfflar ut dem till de projekt som pågår utanför Danmarks farvatten men även utanför Tyskland och Polen där nere. Jag vet inte exakt vad de heter de här fälten. Då. Men och de släpper av dem här och sen kommer ett specialfartyg och hämtar dem och sen pålar ner dem så att säga. Eller hur de nu gör, sänker ner dem. Jag vet inte hur fundamentet ser ut, om det är betong. Man kan se på Marine Traffic. Mm. Det ligger ju mellan Bornholm och Rügen. En park som är under byggnad mitt i havet där. Och om man tittar där och tittar man på Marine Traffic, då kan du klicka på fartyget som ligger där. Då står det att de ligger stilla, va? Då håller de på att installera. Ja, de har redan en park som fungerar. Jag åkte för inte så länge sedan till Rügen och det är en stor park där nere. Men de ska väl expandera den. Men jag skulle vilja lägga till då. Men alltså, grejen är ju den att det här med exempelvis då. Jag noterar ju då att Vattenfall har hoppat av ett stort projekt utanför, om det är Irland eller Storbritanniens kust där någonstans. Ja. Ett jätteprojekt där. För att det liksom, och det är klart att det handlar om pengar egentligen. Men nu har ju Anna Borg då, hon har ju varit då på åtminstone Bilderberggruppen eller World Economic Forum då. Så hon har ju fått sina lektioner där, hur hon ska agera, va. Och Sverige har redan förskingrat bort så mycket av sin energi. Man var på väg att göra sig av med även Karlshamnsverket som man tydligen har köpt tillbaka. För att det är planerbar energi som behövs när det inte blåser och strömmen behövs som mest. Ska folk gå från hus och hem eller vad fan är det frågan om? Det är lite så, va. Men grejen är ju den att de här, vi hade ett inslag, jag gjorde en kort video, jag vet inte om jag hade med på lunchklubben Håkan, men i USA då, där man då har en sån här skrotupplag för gamla vindsnurreblad. Man vet inte, det går inte alltså, att återvinna de här, va. Det är en miljöbov utan dess like. Bortsett från det miljöhaveri som det blir att låta dem stå och snurra och avge de här plasterna, slå ihjäl fåglar inte minst då, havsörnprojektet som pågick i Sverige, projekt havsörn i flera år. Och nu så är vi inne på det här med fisken, hur den påverkas. Alltså, och hur mycket gift släpper de här jävla noderna ut? Det är ju ofattbart.
Det, och sen att de står där i vägen, både för militären och andra, de gör i alla fall. Jag reagerar på att staten har blivit så jävla självspelande piano. Det är så förrädiskt. Att de skiter i folket, som någon skrev i kommentarsfältet. Jag tror det var Lian. Hon är jätteduktig och kloka kommentarer. Va? Tysta ihjäl folkets vilja. Va? De är expert på det och de vet att det har hittills funkat jävligt bra. Det är bara ge fan i vad de säger. Och de har gott stöd av mainstream media som aldrig skulle ta upp någonting som är känsligt för just regering och riksdag och alla andra beslutande organ. Men däremot så vill jag då hylla då de här kommunerna som du nämnde just Håkan i det här fältet då, Långgrund heter väl va? Som har sagt nej, alltså deras veto, det är ett stort positivt ljus i tunneln då, som vi säger vi som är lokförare va? Och åkte en tunnel va? Och man vill inte möta ett ljus där, för det kan vara ett annat fordon. men skämt åsido, så är det va? Och jag hoppas verkligen att de kan få med sig andra kommuner och även andra myndigheter kanske som på något sätt har fått för sig att vi ska plötsligt bli förnuftiga. Vi ska lyssna på folket, vi ska lyssna på miljöexperterna och inte på de här jävla investerarna, vare sig de kommer från Kina va, eller något annat land. Får jag bryta in där lite kort, Öystein? Ja. Vet du vad de här Svea Wind Offshore kommenterade på sin hemsida om det här nejet vid Långgrund på östkusten? Nej, det vet jag faktiskt inte. Nej. Och de kommenterade följande. De sa att folkopinionen är för vindkraften till 60-70%. Och när de skriver det, då läser jag i Sörmlands Nyheter i Nyköpings kommun, som är en av de berörda. Där är 95% som säger nej till det här projektet. Men det jag menar med deras lögner va, de kan, jag upprepar det va, och det som Lian säger här också, tysta ihjäl folkets vilja, det är klockrent. Man skiter i vad folket säger och man hittar på egna undersökningar dessutom, och de undersökningar som i realiteten görs, de görs med den ramen för den som ska göra undersökningen, att det här resultatet vill vi att ni kommer fram till va. Det är så det går till, och då hittar man ju med statistik kan man ljuga om allting va. Konserverad gröt, vem inte har lärt sig eller kommer inte ihåg den låten va. Allt går att sälja med mördande reklam va. Bara i det här fallet så handlar det om att investerarna som vill tjäna pengar tills snurrorna slutar snurra. Vindbladen går 10 år i USA, har man märkt nu. Man trodde det skulle vara 30-40 år va. Ja, och då slipper de då kostnaden. De har ju ännu kortare just när det gäller de som står i utsatta saltvattensområden. De är mycket bättre än oss va. Jag vill gärna att Peter kommenterar också när det gäller på din sida Sverige, på västra sidan Peter, där är det ju Storgrund heter det va, det här planerade projektet. Berätta lite om hur omfattande är det? Nej, men det är ju ett antal projekt. Regeringen tog ju beslut om Kattegatt Syd och Galen heter väl den parken. Okay. Slår ihjäl hela skaldjursfisket i Hallands län. Mm. Alltså bästa, absolut bästa fiskeplatsen som man är verkligen beroende av. Den slås ihjäl. Ungefär 60 fartyg ramlar undan det. Nu håller Länsstyrelsen Västra Götaland på att utreda 2 stycken uppe i Skagerrak. De 2 slår ihjäl räkfisket. Så att glöm det där och kom till västkusten och ät räkor. Det får bli frysta kanadensiska eller någonting. 100% av det danska räkfisket är till salu just nu tack vare Sveriges vindplaner. Och så kan ni gå in och titta på Västra Götalands länsstyrelses hemsida. Alltså, ingen av vindkraftsbolagen har mera propaganda för vindkraft än vad länsstyrelsen har. Vi var där och protesterade i fredags och ville prata med landshövdingen, för han vägrar prata med oss. Och dessa fiskevatten har vi fiskat på 1000 år. Det är våra åkrar. Och nu snor man dem bara rakt under näsan bort och säger, ni får fiska någon annanstans. Det enda matproducerande hav vi egentligen har kvar i Sverige, som är någon skala på, det är ju Skagerrak. Och då bygger man det fullt. Det är ett korallrev i Skagerrak som antagligen är motorn i att det är så mycket fisk i Skagerrak.
Ja, Östersjön och botten. Ska man lägga fullt med kättingar. Ja. Men, ja. Men en sak, Svea Vin, kolla vem som äger dem. Det är lite kul. Det går att komma fram till ägaren så småningom. Och det här med att nu ska de koppla ihop det här med Green Steel. Exakt samma trick kör alla med just nu. Göteborgs hamn ska man koppla in för att Göteborgs hamn ska bli grön. Batterifabriken till Volvo ska koppla in sig på någon park. För att då ska man få opinionen och politiken med sig. Men jag bara undrar, ska man bara göra stål när det blåser? Ska man bara göra batteri till bilar när det blåser? Alltså, är folk så dumma som de går på det här? Eller hur fungerar? Eller politiken går tydligen på det i alla fall. Men nej, jag är inte cool, men folk i gemen tror jag fattar det här. Att måste se igenom det. Ja. Alltså problemet där, Peter, men det är ju fullt relevant fråga du ställer. Hur kan folk gå på det? Men alltså, vi har ju monopolmedia. De går ju också på det. De blåser ju samma, de har samma manus, samma manuskript allihopa. Ja. Kommer det från politiskt håll eller kommer från ett sånt här jättekonglomerat som Svea Vind till exempel är då, va? Globalister. Ja, men då är det ju sant, tror man. Och det skriver media ingenting kritiskt om. Ska vi gå en runda så alla får komma till tal där? Vi har 600 som är inne och tittar just nu. Så det är ganska trevligt. Och det brukar resultera i 10-15 000 visningar efter en vecka totalt. Thomas, vi går en runda som clockwise. Jag ska bara visa en bok som jag läste på Nationalekonomiska Lund för många år sedan. En bok som kan förklara hur politikerna kan fatta idiotiska beslut. Man mäter in nytta och glädje och liknande i en samhällsekonomisk kalkyl, intäktskalkyl. Och så ska man mäta mot samhällsekonomiska kostnader. Detta har ingenting med den egentliga faktiska ekonomiska kostnads- och intäktskalkylen. Men det är så man gör ofta och det är sånt som politiker går med på att sitta och titta på. Ja, med den här kalkylen som är en samhällsekonomisk kalkyl, samhällsekonomiska intäkter och samhällsekonomiska kostnader, så kan man få ett minusprojekt rent monetärt att bli ett plusprojekt när det gäller samhällsekonomiskt resultat av samhällsekonomiska intäkter och kostnader, för att man räknar in så mycket annat än det som har med pengar att göra. Och det var så man fick friidrotts-VM i Göteborg för många år sedan att bli ett fruktansvärt gott exempel på hur nyttigt och hur bra saker och ting kan gå när det gick i ekonomisk konkurs nästan. Och det är så man gör och det är så riksdagsmännen också gör. De förstår sig inte på sånt här. För de har utredningsmän och utredningskvinnor som sitter och räknar på samhällsekonomiska intäkter och kostnader. Och på det sättet kan man få allting till att bli plus. Och sen är det en ekonomisk förlust istället. Och detta är sånt som politiker inte begriper sig på. Och därför har vi också politiker som kan fatta vilka beslut som helst utan att förstå någonting. Och alla följer som en skockfår någon som leder dem in i mål för att fatta vissa beslut. Tyvärr är det så. Riksdagsmän förstår ingenting i vissa fall. Vissa som Elsa Widding till exempel har förstått saker och ting och henne lyssnar man inte på. Alla som kan någonting blir åsidosatta. Media ska få in annonspengar från företag som vill expandera verksamhet. Och då går media med dem istället för mot dem när de vet om att de har fel. Och de gör ingen faktagranskning heller längre. Media. Media har blivit en form av ett substitut för en diktatur. Tack. Uffe. Det där är ju svårt att hänga på. Nej, men jag håller med dig Thomas helt och hållet. Jag brukar alltid tänka runt. Och där försvann Ranne. Där ser man. Jag brukar gå ut i köket och hämta sin pressade juice. Ja, där ser man. Ja, jag brukar tänka runt alla såna här konstiga problem som dyker upp hela tiden. Om man inte tänker rakt på utan man tänker runt om, det är konsekvenserna och hur man funderar, då kommer man fram till massor med saker. Mm. Och så, då tänker jag ofta på att när politiker bestämmer någonting, va, då finns det ju aldrig någon direkt framförhållning utan man bestämmer att man ska bygga ett projekt och sen när man väl har kommit fram till det efter 4 år med diskussioner och konstigheter som inte fungerar. Och då bygger man det och då är det för litet. Så jag tänkte,
hur mycket kommer den här vindkraften de har satt upp just nu, även om den skulle täcka vårt behov idag, vilket den inte gör, men om den skulle göra det, vi säger det, så fortsätter man ju att köra flygplan snart också, Boeing 757. Nej, men vi utökar ju det här med elen, så att det här kommer inte räcka heller. Vad är nästa steg? Vad är nästa steg? Ska vi bo i en vindkraftspark allihopa liksom? Det är bara vindsnurror överallt och så lyser det överallt. Och vi har motorer och skit och grejer igång överallt. Som då bildar massor med elektromagnetiska fält och så. Jag tänker på den här DDT som de kör förr på barnen. Va? Idag tittar man på det och tänker, vad fan gjorde man egentligen? Sprut man DDT på ungen när de låg och sov? Men det gjorde man. Jag fick en sån här annons om just hur man kunde göra det. Det var en liten spruta. Så sprutade de DDT i luften, då slapp ungarna mygg och flugor och sånt. Kunde de sova gott, stod det. Och då tänkte jag, det rimmar ju rätt med, väl med vad det är. Men för att avsluta det hela då. Vi pratar ofta om, även jag, om att de ska bygga och de ska göra så. Men jag måste ju lägga till att det är faktiskt vi som bygger. För 100 spänn i timmen så bygger vi stackars knapptryckare de här förbannade sakerna som står och dånar och förpestar vårt miljö och kommer att förpesta den under lång tid. Det är vi som är, inte ansvariga, men det är vi som genomför det. Det är vi som gör att det här kan fungera. Utan oss så blir det inga sådana parker. Det är så enkelt det är. Nej, vi måste ju försöka bilda opinion, så att framförallt informera är viktigt. Absolut. Vi går till Peter. Jag vet att din organisation, Fiskares producentorganisation, ni jobbar ju, berätta lite hur ni försöker bilda opinion och prata om det här. Jag menar, du har ju lyckats, har du fått komma med i SVT och TV4 eller någon sån där större grej? Det har varit, när vi gjorde hamnblockaderna, eller vi gjorde en, körde in i hamnarna i Varberg och Göteborg, då var media där och liksom, det såg ju lite trevligt ut och lite fiskebara. Det tutades lite så där. Och nu när vi gjorde den här manifestationen mot länsstyrelsen och politiken i Göteborg, så liksom, då var det ju Riks och så var det någon kvinna från SR som skulle göra en dokumentär om fisket. Liksom. Okay. Hur den kommer att se ut är väl antagligen hur dumma vi är, men jaja, vi får väl se hur det blir. Men jag skulle bara vilja knyta på lite det Thomas inne på det. Det är ännu värre än vad du tror, Thomas. För det är så här att de besluten man har tagit nu i regeringen, de är utredda av en okunnig länsstyrelse som knappt har en aning om vad det här handlar om. Länsstyrelsen i de län där man vill ha vindkraft, och tillsätter man en landshövding som är positivt inställd. En landshövding i Sverige styr en hel länsstyrelse som det är då. De färgar hela vad personalen ska tycka. Mm. Så är det Västra Götaland, så var det Halland. Vi får inte prata med länsstyrelsen när de ska ta beslutet. Men efteråt vill de gärna prata och säga, åh, det var ju synd att det blev så här. Men sen går det direkt till regeringen utan att gå via departementen. Det är bara till att gå in och checka hur blev Kattegat Syd beslutat. Fem riksdagsmän med Pokmontari och Ebba Busch i spetsen tar ett regeringsbeslut. Fem riksdagsmän tar ett regeringsbeslut. Wow. Så gick det till. Gå gärna in och granska, ni som lyssnar och är intresserade. Ring gärna och fråga med länsstyrelserna, departementen. Det är, sanningen är att inget departement utredde det här. Utan man gick bara på länsstyrelsen och sa till dem, nu ska ni säga ja. Och så sa ju regeringen ja, fem riksdagsmän sa ja. Så är det ett regeringsbeslut. Ja. Amen. Tusen tack Peter för den, alltså just den frågan var helt ny för mig, att det hade gått till på det sättet. Men för att jag trodde i min enfald att de här landshövdingarna egentligen inte hade så stor makt, utan att de var mera till för lite flotta kalas och klippa kvitton och sånt där. Klippa kvitton, den känner vi igen. Ja, det finns en berömd snapsvisa från den tiden med Sigvard Marjasin. Ja. Då höjer man glaset och så säger man så här, nu tar jag min och Marjasin.
Det går till Thomas där. Jag tänkte på det Peter sa precis. Man har alltså tillsatt landshövdingar som går... Alltså de är politiskt tillsatta, det ska man ju veta från början. Du har ju helt rätt i det du säger. Det finns så mycket som sker under täcket, alltså under ytan, under den vanliga politiken. Det är så många som är överens om olika saker och ting. Det är lika illa som när Fredrik Reinfeldt fick bli ordförande för Svenska fotbollsförbundet. Ingen ville ha honom, ändå så får han posten. Det är ingen som begriper hur det har gått till. Då är det massor med fotbollsorganisationer runt om i Sverige som av någon anledning har ändrat sig i sista sekund. Och det är därför jag säger som så, när det gäller kommuner överhuvudtaget, det är bra att de har ett veto mot den här galenskapen kring havsbaserad vindkraft. Och inte bara det, utan kanske mycket annat också. Politiska partier vill i riksdagen ta bort vetot för kommunerna. Och då tycker jag också att hur mycket ska vi behöva tåla innan vi har gått in i en form av diktatur? För till slut så ska vi överhuvudtaget inte få göra någonting. Det är därför jag tycker Uffe Bergestrand är bra på det här med folkomröstningar. Och jag menar, hade Ulf fått bestämma mer än vad han får göra idag i det svenska samhället, så tror jag att vi hade fått en helt annan politik där folket själv får välja och inte en massa politiker som inte kan någonting överhuvudtaget. De kanske är lite pålästa, men de förstår inte storheten. Och det är det jag menar också när det gäller samhällsekonomiska kalkyler. Man tittar på utredningsförslag som man inte begriper. Och sen fattar man beslut ut efter det. Och de som är nationalekonomer, många gånger får de inte vara med när det ska fattas beslut. För det är politiska beslut där man inte behöver sakkunskap. Och då plockar man in hårfrisörskor och lite annat också för att kunna vara med och fatta beslut. Och jag menar, då blir ju besluten därefter. Fler folkomröstningar är viktiga frågor. Det ska inte finnas ett enda multinationellt företag som överhuvudtaget ska kunna överklaga att de inte får lov att bygga vindkraftverk till havs eller till lands när folkviljan är emot det. Och därför tycker jag också, precis som Ulf, som alltid Ulf uttrycker, folkomröstningar om viktiga frågor, för detta är viktiga frågor. Detta ska inte riksdagen ha någonting med att göra. Detta är folket som ska få bestämma. Folkomröstningar. Mm. Tack. Tack. Ja. Då går vi direkt över till Uffe då. Fick du lite beröm där, Bergström? Ja, jag tänkte ju säga det. Vilket förspel det här var, kan man säga. Sitter i morgonrocken. Nej, jag påminner mig alltid om det här Göran Persson. Han var finansminister och var med i direktsändning i TV. Det var otroligt intressant när det ringde in en gammal tant. Jag har sagt det här förut flera gånger, men jag tycker det är så otroligt skönt. Och det passar in just nu. Då ringer in en liten dam där som säger så här: hejsan Göran Persson, ja, du är ju finansminister nu, så här. Det är bra. Vad har du gått i för liksom, högre utbildning för det här? Så. Nej, jag har inte haft någon högre utbildning i det här. Det har jag inte haft, nej. Men då har vi i alla fall haft på gymnasiet liksom, typ. Nej, det har jag inte heller, men jag tycker det funkar rätt bra ändå. Ja, men du har väl åtminstone gått i på något sätt i något ekonomiskt hemmakurs, Hermods någonting. Då säger han så här: nej, men jag har väldigt duktiga medarbetare, de är väldigt duktiga faktiskt. Då säger hon så här: ja, men vore det inte bra om du förstod vad de pratar om då? Och det är ungefär det vi pratar om just nu. Allt det försvann med Palme när han kom till makten. Det försvann all meritokrati. Ja, tyvärr ja. Ja. Vad säger du Peter? Du som inte, vad jag vet, är politiskt engagerad. Vi är några stycken här som vurmar för att det ska vara en större utsträckning direktdemokrati. Alltså folkomröstningar, jag tycker till exempel NATO-frågan hade ju varit väldigt lämplig för folket att få säga sitt. Nu vet vi att kommunerna har sin vetorätt kvar, men som någon sa här, eller så vill man ju ta bort det. Man är ju fullständigt irriterade ifrån centralmakten på att, till exempel i det här fallet här utanför kusten där jag sitter just nu i Nyköping, att 4 av 5 kommuner sa blankt nej.
till den här jätteparken, vindparken här utanför kusten. Och det här är en av Sveriges vackraste områden, även om fiskeriet är dött sedan länge. Så är det ju ändå skärgård här utanför Oxelösund och söderut. Det är fantastiskt fint. Vi har inloppet till Göta kanal med slätbaken. Alla de här platserna skulle bli berörda. Men har du engagerat dig även politiskt, Peter? Nej, vi är ju en organisation som är opolitiskt. Och rent personligt så har jag fortfarande inte hittat någon politiker som är... Det låter pretentiöst, man är inte värd min röst ännu. Mm. Det är någon som får visa för mig att jag fattar det här, jag gör ett bra jobb. Jag har varit och jobbat i Kanada och sett hur det fungerar på det som Ulf är inne på. Vad har du för utbildning? Han som är fiskeriminister i Kanada, han har varit fiskare eller jobbat inom branschen. Sjukvården, det är någon läkare. Alltså liksom alla har haft en jordbrukspolitiken, det sköts av en före detta bonde. Mm. Alltså liksom alla har någon anknytning och förståelse. Men nej, jag är väldigt trött på politiken. Och jag kan inte säga att jag är åt något håll med politiken. Men jag kan ju bara säga en enda sak, att det enda partiet som stöttar oss och som lyssnar på oss och som bryr sig om det vi säger, det är faktiskt Sverigedemokraterna. Ja. Glöm inte knapptryckarna. Det är som bryr sig. Andra partier, jag ska ge ett skräckexempel. Min bransch är en väldigt liten bransch, en smal bransch. Och man får ha lite förståelse för att kunskapen för min bransch inte alltid är 100. Men jag läste en debattartikel från en centerkvinna att nu måste vi stoppa bottentrålningen. För att de här monstertrålarna i Östersjön förstör hela Östersjön och nu måste vi få stopp på det. Så ett bottentrålsförbud är det vi måste ta tag i nu. Mm. Bottentrål, det är skaldjursfisket på västkusten. De här stora trålarna fiskar inte med bottentrål. Så alltså att man är på väg att göra ett förslag som ska till riksdagen där man pratar om fel redskap. Fattar ni kunskapsnivån på våra politiker? Man kan inte ens, jag fick skriva ett långt mejl och förklara att du kan gå hit och titta på fakta på det. Och du kan prata med den myndigheten, de vet det. Och du pratar med den andra myndigheten där för dem. Och det står alltså i Hallands Nyheter. Tur att det är en liten landsortstidning. Men en stor artikel. Vad är, och så har man överst på sin tidning. Riktig journalistik gör skillnad. Ja, visa mig någon riktig journalistik i Sverige där någon gör en faktakoll. Då ska jag bli överraskad. Ja. Ja, det är fantastiskt bra information du kommer med här, Peter. Och jag nickar bara och håller med. Även om jag är naturligtvis, jag är gammal dykare, Peter, men jag har ingen erfarenhet av industriellt eller fiske per se, men jag har ju simmat runt både på öst- och västkusten otaliga timmar och ser hur det ser ut. Och ja, jag kommer ihåg så väl, vi försökte lobba en gång i tiden för att man skulle få bukt med de oljeutsläpp som sker bland annat i Östersjön, där man, det är så här att när muren föll och sjöfarten i Östersjön ökade kraftigt, den handelssjöfarten, så fanns det inga mottagningsanläggningar för maskinavfall och andra spilloljor för stora fartyg på östra sidan Östersjön, alltså från Ryssland och ner Baltikum och Polen. Och där försökte Petroleuminstitutet lobba loss EU-pengar för att rädda Östersjön genom att bygga sådana mottagningsanläggningar så att de kan per se tömma i hamn istället för att tjuvtömma utanför Gotland till exempel. Vilket gjordes i stor utsträckning. Men det, då gick, åkte Göran Persson ner och träffade dåvarande minister Helmut Kohl och anslog 1 miljard. Men den miljarden gjorde ingenting. Den försvann. Mm. Östersjömiljarden kallades den för. Ja, just det. Kommer du ihåg det? Ja. Ja, just den som bor på en ö där mitt i havet. Har du något att tillföra där på vad Peter sa, tänkte jag framförallt?
Jag vill säga, jag kommer knappt ihåg. Peter har ju nämnt, har ju då visat på, alltså presenterat ska jag säga då, massor av kloka synpunkter och framförallt upplysning om fakta som vi inte känner till, va. Men det är många att lyssna på här, hålla i luften vad de har sagt och inte sagt. Det var alltså att säga vad ämne här. Jag tycker alla som har talat här då och haft lämnat sin synpunkt, det är kloka synpunkter. Delvis från lite olika perspektiv, vilket är viktigt för att förstå helheten. Då. Men jag skulle bara koppla på lite kort då här. Det här med vad som skrivs och inte skrivs och sägs i mainstream media och inom då, ja, vad säger de, vi pratar om departementen här också, va? Var den här hearingen bra? Var det proffsigt, va? Då säger jag så här att jag har sagt det länge, allt utgår från att allt är ren och skär lögn tills motsatsen är bevisad. Det måste vara utgångspunkten, för att det har skett så mycket de senaste decennierna som visar att det kan ju omöjligt vara folkets uppfattning. Och det här med olika opinionsundersökningar och sånt skit, det är egentligen ointressant. Det kan vara intressant för att förstå lögnen. Man frågar dem man vill fråga. Alltså, grejen är, det är så stort det här med undersökningar. Vem frågar man? Vilken period frågar man? Vilken information hade de fått? Det är alla de här grundfrågorna, så kan du styra folk, va? Heter det lögn, statistik och förbannad dikt, höll jag på att säga, tvärtom. Men vi ska inte förringa politikernas kompetens genom att säga att de förstår, alltså att de inte skulle förstå sig på det de håller på med. Nej, men grejen är ju den, i min värld i alla fall, så är det så att de förstår sig på väldigt, väldigt mycket. De förstår sig på det som behövs för att de ska kunna genomföra sin agenda, som inte är folkets agenda. De är inte dumma på så vis. Det är bara det att de är förrädiska. De är förrädare. De är köpta. De är mutade. Och vidare. På olika sätt. Så har de slagit in på en väg, va? Ebba Busch som nämndes här också, det är ett exempel. Liksom bara, vad fan är det här för någonting? Så är det, va? Så de är experter på att tillrättalägga verkligheten genom då spekulation och lögn. Mm. Och spekulation och lögn, där vi ligger det här som nämndes tidigare, va? Att jag såg så många, de tycker så här i våran kommun och så vidare, va? Det kan vara ren och skär jävla lögn. Bevisa det. Visa hur undersökningarna går till. Hur många har ni frågat? Vilka har ni frågat och så vidare. Det kräver mycket energi också. Och de vet det, makthavarna, att det är ingen som orkar göra det. För vi lever i ett stresssamhälle. Så att man frågar inte folk. Folk orkar inte. Redaktionerna orkar inte. Dessutom är redaktionerna styrda utav globalisterna. Det vet vi idag. Det är en mediekoncentration mellan Bonnier och Schibsted, va? Och de är lika goda kålsupare bägge två. Ingen av de redaktionerna kan man lita på. Och när det eventuellt kommer emellan en kort artikel i någon lokaltidning som nämndes här, vilket är ju fint, men då har ju redaktionschefen, de har ju missat, eller han har missat att läsa ett utkast till sin tidning för just den här dagen. Då slank det igenom, så att säga. Men för redaktörerna och journalisterna längst ner, de fattar inte den bakomliggande globalistiska agendan. Men de vet att det här är inte politiskt korrekt att skriva om, va? Ska man skriva om det, så ska man skriva om det på det här viset. Det är så det funkar. Tack. Ja, jättebra. Thomas? Jag kan bara hålla med Öystein. Allt det han säger är rätt. Jag har kompisar som är journalister på olika tidningar, dagstidningar i Sverige. Och de säger också att vissa saker får man inte lov att beröra. För att ägarna har ett intresse av att vi inte berör de här ämnena. Och då kan man ju fråga sig, vilka ämnen är det? Tidigare pratade ju Petrus om det här med att man får politiskt styra via landshövningar etc. Ja, men då kan jag säga, man kan styra vilken organisation som helst rakt ner i avgrunden om man vill. Ta och titta på Hans Holmér. Han tar över en hel palmutredning och sen helt plötsligt styr man den åt ett håll
som är önskvärt kanske ur politikernas eller etablissemangets synpunkt att ta bort ljuset från det som ska betraktas, det som ska utredas. Och då kan man haverera en hel utredning. Så där håller jag. Det är också en sån sak. Det är viktigt att man vet vem man sätter som landshövding eller som generaldirektör i olika verksamheter. För det är politiker hela gänget. Och jag sitter bara och retar mig på detta. Sen kan jag bara säga en sak till. Jag hade en kompis som jobbade på regeringskansliet. Han jobbade en bit ner och kanslichefen som tog emot hans utredning i ett specifikt fall om Östersjön. Han hade gjort en jättefin delinsats i en utredning. Och sen säger kanslichefen till honom, den här utredningen kan vi inte presentera för minister. Varför inte det då? Du måste tvätta den. För den får inte innehålla lösningar till någonting, utan det är ministern som tar det. Och du får inte vara så djup i din analys. För de här frågorna ska inte beröras. För det är en hemsk utredning du har skrivit. Den här kan vi inte visa. Och då tvättades utredningen. Han valde att sluta för han sa till honom, det här funkar inte. Och sen kan jag bara säga, det går ännu värre till på universiteten. Där släpper man igenom uppsatser i vissa fall som absolut inte skulle få gå igenom. Jag läste på universitetet för många år sedan. När jag var färdig så började jag läsa psykologi. Och då skulle vi opponera på en uppsats. Eller jag skulle göra det själv på tre andra personer eller två andra personer. Och jag frågade dem innan jag skulle opponera, har ni skrivit den här uppsatsen på färjan mellan Helsingborg och Helsingör? Jag är väldigt noga med, ska saker och ting gå till på något sätt så ska det gå rätt till. Men när man då inte ens vill försöka och göra någonting rätt, då ska inte sådana saker heller gå igenom, inte ens på universitetet. Och universitetet är ju bara glada för att det kommer studenter. De får betalt per godkänd uppsats. Och är den tidigare så var det ju kvalitet som räknades. Nu är det ju kvantitet på godkända uppsatser. Så universiteten har blivit en lekskola, en förlängning av gymnasieskolan. Den är fullständigt betydelselös. Och de som går ut därifrån, jag kommer ihåg en gång när jag frågade en av de som gick på nationalekonomin när vi var färdiga. Han frågade mig, det var en kille, det här med debit och kredit. Så ställde han en massa frågor. Jag frågade honom, du har gått här i 3,5 år och du har inte fattat någonting. Och hur ska sådana, och sen sitter sådana här människor som ekonomichefer i olika kommuner, alltså förvaltningsekonomer blir de ju först kanske. Och sen så är de ekonomichefer i kommunerna. De kan ingenting och sen så blir kommunernas ekonomi därefter också. Alltså det här samhället är kravlöst, fullständigt kravlöst. Och tittar man på hela systemet, staten, så kan man säga att samma sak går igenom på område efter område. Och det är därför vi har en havererad stat. Tack. Okay. Peter vill komma in där. Ja, den kommentaren som kom nu, den är ju helt klockren. Och jag tänkte på det, Håkan, det du sa med liksom, du älskar ditt hav, Östersjön. Jag är bohuslänning, född bohuslänning, öbo, men jag älskar Östersjön. Alltså jag har så ett stort hjärta för Östersjön. Tänk vad Östersjön kan och vad Östersjön har varit. Den har hållit världens största torskbestånd. Är helt otrolig. Den har en torsk som inte ska kunna vara det. Det är havets humlor. Men det har varit världens största bestånd. Och vi har inte varit snälla mot Östersjön som fiskare. Vi har fiskat för mycket. Men vi har fiskat på de politiska beslut som har sagt hur mycket vi kan fiska. Men ingen journalist i Sverige idag tar upp miljön i Östersjön egentligen. Nej. Alltså alla reningsverk i Sverige har lag på att de ska klara året runt befolkningen. Men inte sommarbefolkningen. Och vart åker folk på sommaren? Man åker på kusten. Det går rakt ut. Man blandar regnvatten och avlopp. Alltså vi dödar Östersjön. Och det är, vi ska inte peka fingern österöver. För den som släpper ut mest är Sverige. Ja. Våra reningsverk är rent kassa. Och de flesta går på dispenser. Så vi kväver Östersjön. Vi tar död på den.
Vi släpper ut allt för mycket. Och nu ska vi bygga Östersjön full av vindkraft. På ekområden, på de bästa fiskebankarna. Hur ska vi kunna få liv i Östersjön igen? Alltså det måste mycket pengar, mycket krafttag. Men politiken är smarta i detta fallet. För då pekar man på fiskar och säger, det är deras fel. Ja, vi har del i skulden, absolut. Men det är inte vårat fel. Det är politiken som måste fatta kloka beslut och ta tag i Östersjön. Man har ett innanhav i postkusten i USA som heter Chesapeake Bay. Som är väldigt lik Östersjön. Alltså det bor ännu mera folk, ännu mera färskvatten rinner ut där. Där får man ordning på det. Mm. Det lyckas man. Men här, det finns inte en politiker som pratar reningsverk. Det finns inte en journalist som gräver i hur illa det ser ut i Sverige. Och vi dödar, var dag så dödar vi lite mer av Östersjön. Och det är en stor tragedi. Ja, verkligen. Jag håller med dig till 100. Jag har ju en stor kärlek även till västkusten. Jag gjorde min dykutbildning, grundutbildningen. Mestadels runt Lysekil och Gullmarsfjorden och sträckorna där mellan Norge och Göteborg. Medan jag har seglat väldigt mycket själv i Östersjön. Jag är norrlänning från Skellefteå. Och även där så märkte vi märkte en förbättring i Skellefteälven där jag växte upp under 70-talet. För att man la ner väldigt många pappersbruk och man la ner timmerflottning och annat. Och då fick vi en klar förbättring på vattenkvaliteten i älvarna där. De norrländska älvarna, Piteälven, Skellefteälven, Byskeälven etc. Men det hjälper inte. För det är ju sötvattentillförseln och det kravet för att det ska ha någonting med syrebildningen att göra, det är att det inte innehåller gödningsmedel eller fosfor. Och det här, ja, min mor som var biolog, hon engagerar sig väldigt mycket i hur reningsverken är dåligt byggda för dricksvatten. Och för att, okej, de tillsätter fluor och annat för att få drägligt dricksvatten. Och då pumpar man upp vattnet från älvar till exempel eller andra vattentäkter. Men sen det som blir över, det vill säga det man tar bort, det spolar man rakt ut. Mm. Ja, vad är det för något? Jo, det är bara skit som kommer ut. Billigt talat. Billigt talat. All right. Vi ska se här. Jo, jag hade en grej jag tänkte på när det gäller de här, jag tror det var Östern som var inne på opinionsundersökningar. Man kan få det resultat man vill beroende på hur man selekterar, vilka man frågar och hur man ställer frågan. Det har ju vi brottats med på knapptryckarna på vår röstmotor. Att få en, alltså ställa frågan på ett sådant sätt så att den som ska svara verkligen svarar vad de tycker. Eller vad säger du, Uffe? Jo, alltså det där är ju, det är ju precis exakt så det är. Jag tänkte just på det här med, vi var inne på det här med gallup och sånt, va? Mm. Och jag känner, det första jag tänker på det är att när man gör en gallup så gör man en selektering hela tiden. Det är en jättestor bit. Jag ringde ju till Statistiska centralbyrån och frågade lite grann om hur man gör. Och det är det, man lägger in en jäkla massa siffror och tankar och bilder och ja, hur man vill att det ska liksom ske på ett schysst sätt. Men som jag känner, det är mycket enklare att låta 7,5 miljoner människor trycka på en knapp i telefonen. Det går ganska fort. Och många har ju tankar som kommer från magkänslan. Och magkänslan får aldrig glömma bort liksom. Man behöver inte alltid kunna så mycket utan man har en magkänsla. Jag hörde när indianerna, jag hör inte alla indianer, men det är ett indianordspråk. Att en dag när djur och natur är förstört, då kommer vi människor fatta att man kan inte käka pengar liksom. Mm. Och det är verkligen där vi är nu ungefär, va? Och sen ber vi att de här politikerna som skapat problemen, och det är inte bara de här politikerna som sitter nu, det var förra regeringen och den innan och den innan och den innan och den innan, de som var med och skapa problemen, om man säger så, för de har ju vissa direktiv de måste fylla upp, och det där kan man ju tvista om rätt mycket, men det kan jag ju säga att det tror jag på. Och att vi ber dem göra ordning de här problemen som de har skapat. Det tycker jag är lite konstigt. Det är som att be den här snubben som har slagit ihjäl nästan liksom att
ge en kurs i judo liksom. Det känns lite grann konstigt. Och för att göra riktigt lång story jättekort här, då är det så att Öystein sa någonting om ljuset i tunneln. Jag ser bara ett mörker i den här tunneln som vi är inne i just nu. Det finns inget ljus i den här tunneln. Jag vill ut i tunneln, för där finns det ljus. Massor med ljus, va? Men då måste vi nog gå via att inte lägga ansvaret på politikerna alls. Vi måste nog ta tag i det här själva faktiskt, tror jag. Mm. Kloka ord, Uffe. Ska vi göra så här? Vi har haft närmare, vi är 750 personer tittar live och det rusar fram kloka kommentarer som gör att jag inte hinner med och lägga upp alla benet efter det. Jag prasslar hos någon, men det gör ingenting. Jag tänkte så här, Peter var inne på tidigt här, just att när det gäller vård av våra havsmiljöer. Fiske är ju en form av matproduktion. Mat är väldigt viktigt. Och med tanke på vad som händer med jordbruk också, som ju är kraftigt motarbetat politiskt. Va? Jag lyssnade på Eva Flardinger-Broek, en influencer och opinionsbildare från Holland. Hon fick kolla ett tal alldeles nyligen och prata om just hennes hemland Holland, där man med alla medel bekämpar jordbruket. Och här i Sverige verkar vi vara besatta av att bekämpa matproduktionen från havet på alla möjliga sätt. Föroreningar och oförståndiga beslut. Ska vi gå en runda med det som slutkläm? Jag brukar försöka begränsa de här sändningarna till ungefär en timme. Och vi är på 57 minuter nu. Vi går baklänges då. Öystein får börja med en slutsummering av vad vi har pratat om idag. Jag vet att det är otacksamt. Det är ju nästan så jag känner liksom så här att jag är ju ändå sist, va? Så jag kan ju höra vad de andra säger först. Det är nästan så att jag känner så att jag vill upprepa då Stefans Petterssons kloka ord, va? Förlåt, vad var frågan? Jag har ju ändå en del annat som jag noterat här, som jag tror jag tar det. Jag satt och noterade samtidigt som, vilket kan vara lite fult, Håkan, samtidigt som du förklarar då vad egentligen då slutfrågan var här då. Men jag tycker mycket, mycket klokt har redan sagts. Jag har inte så mycket mer att tillföra. Men jag vill ändå bara kommentera ändå Ulf här. Ulf Bergstrand, sist han sa var en tunnelmynningen, va? Att det är ett mörker. Då vill jag säga så här att jag har åkt i många tunnlar som lokförare, kan jag säga. Jag har åkt en del långa tunnlar. Men till slut så ser man ljuset där framme när man närmar sig tunnelmynningen. Och det är där ljuset finns. Jag tycker det är en bra metafor, va? Men grejen är ju den att det gäller att hitta tunnelmynningen. Och kör vi tåg, då kör du liksom på räls. Och oftast så hamnar du då rätt in i tunnelmynningen, va? Om du inte kör full fart in på Arlanda, norra eller södra, som slutar bara i en bergväg. Och det finns ju säkerhetssystem som ser till att man inte gör då. Men grejen är den del att manövrera till tunnelmynningen. Det gör sig inte själv. Och där ligger då mycket ansvar hos folk. Folket måste ta tillbaka sitt inflytande över politiken, va? Och det ser jag i dagsläget här. Det har varit en del snack om det här i kommentarsfältet också. Men det ser jag som det ser ut idag. Bara att det är knapptryckarna som klarar av att göra. Att man ger varje människa en möjlighet till att direkt påverka beslutet, va? Vissa beslut kommer vara svårt eftersom vi har haft ett befolkningsutbyte i Sverige också, va? Det inser jag också. Men det handlar också om att upplysa i tid folk om alternativen. Vad blir, alltså det är upplysning då från varje parti, va? Det alternativ, vad tror vi att det kan innebära? Och andra alternativet tror vi att det kanske kan innebära det. Och sen uppmanar folk att researcha själv. Leta på nätet. Det finns hur mycket som helst att hitta där faktiskt, va? Vi hade ju inte internet för 100 år sedan. Och då var det liksom, det var ju spade och kratta liksom. Det var en spade och en kratta, va, som brukar säga till skämtsamt. Men idag så finns det väldigt mycket att hämta på nätet. Och ta tillbaka
så att säga initiativet över ditt eget förstånd. Alltså inse att du själv är klok människa. Bara du ger dig själv möjlighet att faktiskt göra jämförelser utan att vara färgblind, utan att ha skygglappar som du har fått på dig sedan barnsben för att ha en speciell PK-uppfattning. Då kommer vi att finna ljuset. Det är min slutord. Tack. Tack, Össe. Peter, jag vet inte, Henrik Lindqvist där i Ljungstrand, han har en fråga där. Vill du kommentera den på något sätt, kanske som slutord eller ta något annat? Ja, fiskenäringen i Sverige är ungefär 1000 människor som jobbar i den direkt, men det finns ju flera undersökningar som visar att en fiskare på havet genererar ungefär 5 arbetsplatser på land, så säg 6000 människor. Det är inte så många, men vad fisket kan och vad fisket gör i en krissituation, det är ju att vi kan växla upp. Och i hela EUs fiskeripolitik så ligger det en skyddsbuffert om det händer någonting. Vi kan fiska väldigt mycket mat, vi kan växla upp och fiska väldigt mycket på en kort tid. Men den flottan vi har idag, den är liten, för liten enligt mig. Vi fiskar inte upp de kvoter vi kan fiska för att vi är för få. Men vi kan producera väldigt mycket mat i en krissituation. Väldigt, väldigt mycket mat. Och det har vi lämnat till regeringen och siffror och allting vad vi kan göra. Och att vi har en beredskap, det finns redskap, det finns på några dagar kan vi växla upp. Alltså bönderna kan inte skörda på vintern. Man kan inte slakta ut alla djur i stallarna. Det enda som kan öka upp snabbt är fisk och jakt. Och så det visar ju sig under andra världskriget. Då var ju inte fisken ransonerad. Det var ju den vi levde på i Sverige då. Ja. Men det förstår man inte ifrån politiken eller från något annat håll. Att den här lilla flottan vi har i Sverige, det är vårt skydd. Man har inte läst NATO-fördraget artikel 3 till exempel om en robust självförsörjning. Jag träffar de andra matproducenterna 2 gånger om året i Sverige. Bönder, spannmålsodlare, djurhållare, äggproducenter, vad det än är. Alla säger samma sak. Ja. Det värsta yrkesval man kan göra i Sverige då, det är att vara matproducent, alltså vara primärproducent. Du kan aldrig bli så misshandlad av ditt land som du kan bli om du är matproducent. Mm. Men jag gillar det Öystein säger här med leta fakta. Alltså varför är inte folk lite nyfikna? TikTok har inte alla svar. TikTok är en kinesisk plattform. Fan, fatta det. Men vi har nätet. Det går att hitta fakta. Och liksom en liten hemuppgift. Leta reda på vem som äger Sveavin. Det är en liten kul upplevelse att leta efter det. Och det är, alltså liksom, börja vara nyfikna. Använd de verktygen vi har idag. Alltså, internet får man använda sitt förstånd och gallra lite. Men börja gräva, det är ju kul. Mm. Ja, verkligen. Mm. Ja, kloka ord, Peter. Uppe slutkläm. Ja, det är ju ganska svårt idag, tycker jag. Nej. Ja, men jag håller med just den. Det är alltid skönt att vara sist. Alltså, och då kan man ju hänvisa till de andra. Lyssna på vad de säger och kommentera det. Då ska jag kommentera just den då. Jag håller med om det här med att det finns ett ljus i tunneln och sådär. Men som jag känner så har det här tåget som riksdagen sitter i. Det är något specialtåg som jag aldrig sett förut. De opererar ju väldigt mycket under mark, kan man ju tänka. Det är som en labyrint, va? Och har de här politikerna då ingen karta över hur man kommer ut ur labyrinten, eller kunskap ens om hur labyrint under mark ser ut, va? Då kommer de inte komma ut, och då ser de inte ljuset, och ser de inte ljuset kan de inte göra ett skit, utan de irrar runt där i den här tunneln. Medan Öysteins tåg, den ser ljuset, och mitt tåg ser ljuset, det gör det faktiskt. Jag ser massor med ljus, för det finns ljus där ute. Men min tågräls, brukar jag säga, den är så otroligt rak. Den går rakt igenom berget och kommer ut på andra sidan fortare än många andra, tycker jag. Och så Peter då, det här är lite intressant faktiskt. Du sa att 1000 pers i fiskerinäringen, sa du inte det? Jag tyckte du sa det. Mm. Ja. Du vet den här myndigheten för samhällsskydd och beredskap, de borde ju vara med. Det här är ju ett slags samhällsskydd, borde det vara, för krig är ju ingenting vi har gjort förrän just nu då. Nu ska vi ut och kriga. Men normalt sett så krigar vi ju inte. Och det är 1200 människor som jobbar bara med någonting som inte har varit aktuellt, va?
Och ni, ni är 1000 man i fiskerinäringen och det är 1200 pers som jobbar egentligen för att skydda Sverige och ha ett samhällsskydd och en beredskap. Det säger ju en hel del alltså. 1200 pers och det är 1000 man som fiskar. Och ni gör ju någonting positivt. De andra går ut en broschyr. Thomas, hade du något? Annars så avbryter vi avslutet. Nej, jag har massor med grejer, men jag ska vara kort. Jag vill bara säga en sak. Det viktigaste för tittarna, inte bara titta, utan det för alla andra överhuvudtaget som sysslar med någonting som ska förändra samhället positivt. Folkbildning är A och O. Fakta och statistik i alla former. Fakta som man kan kontrollera och statistik som är korrekt. Där man inte ljuger om någonting, där man gömmer saker och ting, det är väldigt viktigt. Och det, sen är det ju så också att den bästa föreläsaren jag haft var en professor i nationalekonomi. Jag satt som ett ljus under en månad och lyssnade på honom, Ingmar Ståhl i Lund, nationalekonom. Bästa professorn som jag har lyssnat på någonsin. Han fick mig att förstå hur politiker och myndigheter växer. Och det här handlar enbart om en sak, en teori som heter public choice. Ni som är där ute, du har säkert läst det, Håkan. Men public choice är alltså en teori som gör det begripbart och förstå varför myndigheter växer. Varför den politiska verksamheten växer utan att det är effekter som kommer fram och växer. Det här handlar enbart om att bygga och bygga och bygga för att bli större. Men inte ge någonting tillbaka. Och när det gäller de här samhällsekonomiska kalkylerna jag har pratat om innan. Läs den här boken Cost-Benefit-kalkyl. Ni kommer ha roligt. Ni kommer alltså skratta gott när ni går igenom böcker som handlar om samhällsekonomiska intäkter och kostnader. Alltså detta är ren cirkelsverksamhet. Och detta sitter då våra utredningsmänniskor och gör sammanfattningar på för att ge ministrar och ja, i alla former, på alla nivåer i hela samhället sitter människor som räknar glädje in i kalkylerna och glömmer bort de monetära effekterna ibland. Och det är så här man bygger verksamhet. Koppla det till public choice. Hur man då ser till så att både den politiska makten växer och att offentliga myndigheter växer utan att ge någon effekt. Det är det sista jag vill säga. Titta på de här sakerna, lära någonting av public choice och samhällsekonomiska intäkter och kostnader. Då först kan ni börja förstå hur samhället fungerar. Och jag lovar att det kommer bli ett uppvaknande utan dess like. Tack. Mm. Tusen tack. Då säger vi så här, vi går offline alldeles strax. Tack så hemskt mycket Peter Rome. Det var första gången vi samtalade så här. Tack Thomas, tack Uffe och Öysten som vanligt. Så får vi se vad vi hittar på nästa livesändning om en vecka. Och tack som alla som har varit inne. Det har varit uppe i ungefär 750 personer live, vilket innebär att vi får en hyfsad spridning på det här samtalet. Tusen tack allihopa. Tack ska ni ha.